Ja, du struten. Du har så konstiga idéer, du. Och envis är du också. Inte kan jag visa någon bild på tiden, inte. Tiden är osynlig, den. Men du kan väl göra ett nytt försök i alla fall, farmor? Ja, du kommer väl i alla fall inte att ge dig. Men, vad är det där? Va? Ett gammalt kyrktorn, va? Det är ett gammalt kyrktorn, men inte vilket kyrktorn som helst, inte. Det där är Lunds domkyrka, och i den kyrkan finns en gammal klocka som inte ser ut som någon klocka någon annanstans i världen. Det är det astronomiska uret i Lund. Mm. Ett vanligt urverk, vad jag kan se. Precis som vårt. Lyssna nu till tidens gång, sekund för sekund. Okej, jag hör. Tick, tack, tick, tack. Men vad är det för märkvärdigt med det då? Det är väl ingen märkvärdigare än våran gamla klocka här i tornet? Märkvärdigt? Jo, det ska jag säga dig. Att märkvärdiga urverk får du leta efter på den här sidan fullmånen. Mm, titta bara. Det är det underbara uret i Lund. Byggt för många hundra år sedan. Hur många? Oj, oj, oj. Mer än 600 år sedan. Lika gammalt som du då, farmor? Minst lika gammalt. Högst upp sitter två riddare på sina hästar. En dansk och en svensk med svärd och rustning. Titta, de börjar slåss. Varför slåss de? Förr i världen var danskar och svenskar inte speciellt goda grannar. Måste de slåss för det? Ja, det var i alla fall vad de gjorde. Och för att påminna om det så slår de varandra i huvudet varje heltimme. Lika många slag som klockan är. Vad är det där för någonting då? Ja, det är den övre urtavlan. Den visar tiden på dygnet. Den ser invecklat ut. Ja, det är lite invecklat. Det är ett astronomiskt ur det här, ser du. Astronomiskt? Vad är det? Den här urtavlan visar inte bara hur mycket klockan är, den visar också månens olika faser. Vadå faser? Ja, när den är full och när den är halv och när man bara ser en liten, liten månskära. Och den där ringen mitt i urtavlan visar hur stjärnbilderna vandrar över Lunds horisont. Va? Gör den? Ja, visst. Titta! Där är kräftans stjärnbild. Och vad kommer där? Det är tvillingarnas stjärnbild. Och vad är det där? En ko? Det är oxens stjärnbild. Och sen kommer väduren och... Och fiskarna, va? Just det. Titta där. Där sitter jungfru Maria med Jesusbarnet. Jo, du... Och nu ska du få se. Här kommer en procession. En prosse vadå? En procession, säger jag. En massa folk alltså? Ja, det kan man säga. Varför då? De ska lämna över sina gåvor till Jesusbarnet. Guld, rökelse och myrra, ja. Just det, det kan du. Sist i ledet. Han har ingen present med sig. Aha, kanske inte hade råd med någon. Han fick gå med i positionen i alla fall. Vem är det där? Vad är det där för en gubbe? Ja, det är Kronos. Kronos? Det är den grekiska tidsguden Kronos.
Det är han som pekar ut vad det är för dag och datum. Han ser också rätt gammal ut. Jo du, han kanske är lika gammal som tiden själv. Han. På den här tavlan kan du räkna ut när du är född. En massa siffror. Jo du, det blir många dagar på 600 år. Det här kallas för ett kalendarium. Runt kalendariet sitter stjärnbilderna. Det här är kräftan igen, farmor. Just det. Och där är lejonet. Mm, och i hörnen sitter förgyllda figurer som föreställer profeter av olika slag. Är de av guld? De är förgyllda. Målade med guldfärg alltså. Och här kan man se när olika helgondagar ska infalla. Ända fram till år 2023, för då slutar det här kalendariet och då måste man byta ut alla siffror och sätta in nya. Det verkar rätt besvärligt att behöva skriva om alla de här siffrorna, farmor. Rätt omodern klocka det där alltså. Jo, inte den speciellt modern, men den är vacker. Har du någonsin sett en så vacker klocka, struten? Ja, den är vacker, men omodern. Har du inget modernt, farmor? Lite mer tekniskt alltså. Modernt? Lite mer tekniskt? Ja, du är ju aldrig nöjd. Det blir väl något sånt här, det då. Vad är det där för någonting? En låda? Det verkar modernt. Ja, nog är det modernt så det förslår alltid. Den här klockan finns i Haninge utanför Stockholm. Det är nog den modernaste klocka du kan hitta, för det är en atomklocka. Atomklocka? Det låter läskigt. Kan den explodera, farmor? Nej, inte då. Den kan varken explodera eller hitta på något annat fuffens. Det är världens exaktaste klocka. Världens exaktaste? Just det. Den drar sig bara en sekund på 26 073 år. Åh. Oh. Den är så exakt så den är exaktare än jorden själv alltså. Nu skojar du, farmor. Exaktare än jorden själv kan det väl inte vara? Det är just precis vad den är. Så någon gång då och då måste man stanna klockan en sekund för att jorden ska hinna ikapp. Vad är det där för ett pip? Det är tidssignalen. Den som du kan höra i radion varje dag. Och som alla som behöver exakt tid ställer klockan efter. Ställer vi våran klocka här i tornet efter den signalen också? Nej, det blir kanske lite si och så. Men det gamla rådhusklockor behöver ju inte vara lika exakta som atomklockor, inte. Farmor! Jag undrar om den där cesiumklockan verkligen kan äta samma tid som den där gamla klockan vi såg. Ja, vad svarar man på det? Kanske inte riktigt samma tid ändå, struten. Ja.